Ja, tack så mycket. Rumäner, romer och barn. Det finns ett tema till här som dyker upp nu. Det är frågan om man kan vara både polack och människa. Det är frågan. Kan man vara rom och människa? Kan man vara svensk och människa? Jag tror inte man kan. Man måste nog välja att vara människa. Ja, varsågod. Vi ska också berätta om de gästspel som vi vet om i nuläget att vi kommer att ha här. Och först och främst så handlar det om dans- och teaterfestivalen i augusti. Då vi här på Folkteatern kommer medverka med ett franskt gästspel på engelska. Det är en fransk skådespelerska, men hon spelar den här, gör den här texten, den här monologen på engelska. Och då heter den Fever av Wallace Shawn. Och det är Lars som har regisserat den här med en fransk-rumän skådespelare som heter Simona Maiscanescu. Maiscanescu. Som också har då rumänsk påbrå. Ja. Så vi fortsätter med det temat. Ja. Och vill du säga några ord om den här texten? Den är ju sedan 90-talet. Det är en oerhört viktig text. Den handlar om hur vi lever idag, alltså den orättvisa fördelningen av tillgångar över världen. Och det är en fantastisk text som en kvinna kommer till ett fattigt land i tredje världen och tar intryck av det hon ser, och det påverkar henne så starkt så att hon kan inte återvända till sitt gamla liv. Och det är en text som är oerhört aktuell idag i Sverige och i Västeuropa. Och Simona har satt upp den, eller spelat den här några gånger, eller ganska många gånger, i Frankrike. Och hon är också på turné och ska spela några föreställningar i USA. Och hon nu i nästa vecka så medverkar hon på en festival i Rumänien med den här föreställningen också. Och den kommer att spela två eller tre gånger här under dans- och teaterfestivalen. Under festivalen kommer vi också kunna erbjuda en öppen repetition av Skalv. Som när Sofia och kompani repeterar när man kommer in och tittar på det. Senare i november inne på Vita scenen också så kommer vi återuppta ett tidigare samarbete och ha ett gästspel här från Gothenburg English Speaking Theatre som har spelat här på teatern tidigare. Och vi kommer återkomma med vilken pjäs de ska göra, men det kommer att vara som deras trademark, alltså att spela på engelska med professionella skådespelare från England och även landat med skådespelare härifrån. Men vi återkommer om vilken pjäs det blir. Men de kommer att vara här på ett gästspel i samarbete med oss i november på Vilnäs. Sen kommer det säkert att dyka upp andra saker under hösten också, så ni får hålla ögonen öppna. Barn pratade vi om som ett tema. Det är den linjen tror jag kommer också och säkert att fortsätta att peka in i framtiden. Men det som vi också vet att vi kommer att påbörja så smått under hösten, men där det kommer då mina ut i föreställningar från och med våren 2011, det är de två stora teman som vi kommer att gå in och börja jobba med. Där det ena temat är arbete och det andra temat är raseri över orättvisa. De här två temana kommer vi att ha under ett par år framåt. Och vi kommer att ha både föreställningar som går in i de här temana och även seminarier och kringaktiviteter och samtal utifrån det här. Och jobba väldigt brett inuti de här två temana. Och vi har påbörjat det arbete som sagt var redan nu. Men när det kommer att synas på våra scener och för allmänheten, det blir från våren 2011. Så det kommer ni få höra mer om nästa gång vi samlas här. Och med detta så vill jag avrunda den här stunden. Tacka alla här som har pratat. Och nu finns det möjlighet att träffa alla våra regissörer och mig eller teaterns personal för att ställa frågor. Och om det blir här är någonting så kan Tina hjälpa er också med och styra upp detta. Tina Fips som är ansvarig för den här presskonferensen. Så varmt tack för att ni kom hit. Och så tackar vi för oss nu och så får ni prata vidare här på E2. Tack så mycket.